Ja. Ja, okej. Okay. Vad ska jag säga? Vad säger jag där? Internet. Någon gång kommer jag komma in. Hoppas jag. Det kommer en skräck mot skit också. Nej. Simon, kan du skicka tillbaka skateboarden? Oh shit, and rage down. Nej, and there no more. Cover me, I'm reloading. Men Johan, hur går det med dig? Hur går det nu då? Man kommer in eller något? Ja, jag vet inte. New mag, give me a sec. Jag laddar. Okej. Okay. Det är väl positivt. Hold on a tick, I'm reloading. Jag vet inte som jag gör, om det gör det. Just waiting for you. Nu. Okej. Okay. Jo, jag hoppar på. Stay put, you The Healing Express. Så där. Nu får ni. Cover me, I'm reloading. Can't you see I'm reloading? I'm reloading. The shop is open, boys. Ska vi se. Come get me. Oh. Köp en Jag behöver lite dors, Simon. Jag behöver typ 100. Please. Money. Nej, två dollars, okej. Köp en eller en pistol åt mig, Simon. Ifall jag inte hinner. Så. Ja, det duger. Jag är här nu. Kasta. Dosh, grab it while you can, lads. Hur många headshots har du gjort och hur många behöver du göra? Jag behöver 270. Ja, men hur många har du gjort? Och hur många är 2230. Målet? 2230. 2500. They're coming. I'm gone. Jag har väl ingen utav oss. New mag, give me a sec. Reloading. Reloading. Oh shit. Skriken hoppa på min skateboard. Watch out for me, boys. Nej, man åker inte skateboard.
Nej, det är... Eller som jag lägger sönder. Alla lägger också ganska mycket. Oj, nej, fan, nu trycker jag fel knapp. Och den kastar ut den direkt. Det är så trevligt. Inget confirmat typ. Jag kaosar omkring. Det känns som att vi kommer dö. Ja, jag har sämst internet. Spelet vill inte komma ihåg att jag vill ha en viss sensitivity på musen. Så varje gång jag läftar ett spel så måste jag sätta in. Cover me, I'm reloading. Jag sätter in bättre in-game saker på 2,25. Ja, men gör så du har på musen istället. 5000. Det är fan halva jordklotet måste snurra. Ja, då har jag snurrat fler än miljarder här. Ingen mer än jag som vill kicka Ubeck. Ja, väl kick. Hold on a tick, I'm reloading. I'm dying, do something. Du kastar en granat på dig själv. Fusk. Granat. Fusken boostade explosionsskadan. Ja. Jag sköt granaten mot dig. Det är skrek där också. Men, jag dog lite här längre fram. Nej, på övervåningen var jag. precis över det där jag tog. Den här låter rolig. Har du testat den? Highlander då, det låter.